Inslaget presenteras av Dagens Dubbel. Johan Unterstein, prisvinnare med Cyberlane. Hyfsad insats. Ja, men han gjorde sitt jobb hästen. Det är klart, det blir bara körningen 200 meter från början och 200 meter till slut. Va? Men hästen känns fin och gjorde det jag begärde av honom. Så att, det känns som en bra början på dagen. Mm, hur ser du på finalen? Ja, det blir spännande såklart. Nu får vi se de andra två försökshiten här och hur de hästarna presterar. Va? Men det är klart, spår så långt in som möjligt för mig i finalen så ska vi ett försök där också. Du, ni skulle ju vara med i Elitloppet. Ja, om jag hade fått en biljett.